Hej och välkommen till en ny pysselvideo här på min kanal. Förra veckan så fick jag en fråga om jag kunde göra en egen lavalampa, så det har jag försökt göra idag. Och resultatet blev jättehäftigt, men det blev kanske inte riktigt så likt en riktig lavalampa. Jag började med att hälla i lite vatten i ett glas. Sen tog jag lite röd karamellfärg och blandade den med vattnet. Och så tog jag vanlig matolja och fyllde upp nästan hela glaset med oljan. Och olja och vatten kan ju inte blandas. Så om man låter det här stå ett tag så kommer allt vatten vara på botten av glaset och så kommer oljan ligga ovanför. För att det här nu ska kunna bli till en lavalampa så tog jag en vanlig brustablett och hackade den i små bitar. Det här går nog att göra med de flesta brustabletter. Jag tog en sån här vitamintablett. Sen är det bara att släppa ner de här brustablettsbitarna i glaset. Och den här brustabletten kommer ju då göra att vattnet längst ner i glaset börjar bubbla och åka upp i den här oljan. Och då blir det väl ungefär att likna en lavalampa. Om man googlar så finns det jättemånga instruktioner på hur man gör en sån här lavalampa. Och i beskrivningen till den här videon så länkar jag en av alla dem jag har tittat på. Efter ett tag så kommer alla de här bubblorna i glaset försvinna. Och om man vill starta igång lavalampan igen så kan man bara ha i en till brustablett. Jag hoppas du gillade videon och så ses vi igen nästa fredag med mer pyssel. Hej då!